har man varit i stallet, lämnat sambon ensam hemma i ett par timmar. Han bakat. Han har bakat en sockerkaka till hundarna. Och han har bakat en sån här kärleksmums eller vad det heter. Det är liksom typ så här, ja, jättegott och jättesmarrigt och grejer. Det går inte att lämna honom ensam. Han kan inte låta bli att baka godis alltså. Han också lagar han mat och lägger undan i frysen. Men nu har man bakat både sockerkaka till hundar. Alltså hundvänlig sockerkaka. Alltså inte med grillad kyckling, avokado och lök och sånt och kakao i. Utan en hundsockerkaka och så här kärleksmums. Jag kommer inte kunna lämna honom ensam mer. Jag kan inte ha det så här. Hur ska jag göra? Hjälp mig.